Hur är det att vara på plats här i Sydkorea? Det är såklart jättekul att vara här. Häftigt att resa så långt. Se en annan miljö, annan matkultur. Jättekul som vanligt. Hur var det att vakna upp idag efter segern mot Tyskland igår? Jätteskön känsla såklart. Det var det. Bra stämning på vägen hem i bussen. Få in lite extra energi nu till sista matchen. När började du spela parahockey? När jag var 6-7 år någonstans där. Så det är ett tag. Hur kom sig att du började? Mina bröder har alltid hållit på med idrott. Så det var ju ganska självklart att jag skulle hålla på med någonting också. Och då testade jag källkocken. Och sen fastnade jag för det. Hur kom du sig att du fastnade där? Det är en fysisk sport. Jag gillar vanlig hockey. Jag har alltid kollat på det. Och därför kände jag att det här är väldigt likt vanlig hockey. Och kände att det var väldigt kul helt enkelt. Därför fortsatte jag också. Vad skulle du säga att den har betytt för dig? Du har ändå hållit på väldigt länge. Du är snart 24. Ja. Nej, men den har ju betytt väldigt mycket. Just att man kommer ifrån det här med rullstol väldigt mycket helt enkelt. Utan jag har testat många andra idrotter och där är det fortfarande rullstolen som man har som redskap. Och det är skönt att inte ha det, känner jag. Att känna att man kan förbättra sin situation och känna att även om du föds med något slags handikapp eller funktionsnedsättning så kan du liksom utmana kroppen. Det gör ingenting om du får lite ont ibland eller vad som nu händer. Du tål fortfarande liksom lite stryk. Det är viktigt att liksom ha den inställningen, tycker jag, att du är tuffare än vad du tror. Ja. Vad skulle du säga till dem som inte har testat på ännu då? Ja, gör det. Det är kul att utmana sig själv. Det är svårt att lära sig. Men det är väldigt kul när det väl sitter och att du känner att det går framåt. Mm. Mm. Och nu då, imorgon. Yes. Så är det ju troligtvis match om en plats i Paralympics. Ja. Vad skulle det betyda att få? Men det är såklart det man siktar på hela tiden. Och det är det största inom sporten såklart. Så jag tror vi kommer ha en bra känsla och det känns bra inför imorgon.